Som har koll på läget. Får man ha någon som är äldre i laget? Eller är han lika gammal? Deras långskång. Ja, men lång. Ja, man får. Tittar du på vad vi är på S? De ser ut som har hängt. Ja. Det är som att komma in till en 15. Ja. Men hela han. Får, kommer han får vara äldre. De har sökt tillstånd. Ja, okej. Okay. Men jag tror att han är lite kul. Ja, han ser ut som min 16-åring. Muskler och liksom hela. Ja. Vi får lägga våra söner i hårdträning i sommar, tror jag. I gymmet.
fotboll. Yeah.